Hej hörni, välkomna till Palma. Här står vi på Carrer del Torrento. Säg det snabbt. Carrer del Torrento. Det här är Jonas. Även i detta sammanhang invalido. Och välkomna till våran ö. Sluta tänk på regn och snö, sola, bada och ha kul med... Sunwing heter det inte. Vad fan heter de? Suntrip. Suntrip heter Ja, nu ska vi in här. Och här håller jag på att spela in min nya platta. Tillsammans med Jonas och Fredrik Tomander som äger studion. Fredrik är från Sverige, flyttade hit med sin familj och byggde upp den här studion från ingenting. Ja, målet med den här veckan är att få klart plattan, få klart låtarna till plattan och sen så ska det här spelas in i lite i december och lite i januari. Så nu är vi lite i slutfasen av albumproduktionen. Ja, det kan man säga. Väldigt nära. Eller hur? Hur känns det? Känns fan kanon. Det är kanske någonting vi saknar. En kall öl. Fy fan vad gott. Fredrik har sagt att han har fixat mat där. Och jag hoppas att det kommer med öl, denna albumproduktion. För annars blir det fan inget jävla album. Nej, det är så har vi ingen musik när det ska släppas. Så är det. Palma, här är vi. Nu kommer vi att ta dig. Tack. Doorbell, push hard. Det är en sån här analog. Hallal. Vad sa han? Nej, du ska inte ha något. Jag tänkte, vad fan håller på med? Hur är läget här då? Ja, hej! Ja, vi har ju den här gubben. Nej, jag såg det på ögat. När byggde ni Palma Music Studios? Vi byggde Palma Music Studios under 2017. 2017? Ja, vi var ju 2015 och då var det ingenting. Just det. Då fanns det ju inte det här. Det var lite för att ni var i Palma och jobbade då som jag kände att ni måste ha en bra studio. Det fanns ingen bra studio i Palma, inte bara för din skull. Nej, men vi kände så här, jag vill vara kvar här, jag har bott här sedan 2014. Fanns ingen bra studio i Palma med omnejd. Och så lärde jag känna en kille som heter Johan som hade en studio i London. Och jag jobbade med sådana som dig som kom hit och skrev låtar. Och så sa Johan då, jag har ju en studio i London, men jag har inga kunder i min studio. Men du verkar ha kunder, men du har ingen studio. Ska inte vi bygga en studio ihop? Och då hade jag precis åkt förbi den här tomten som var en ödetomt med bara liksom sopor och katter och grejer. Och så på skoj skickade jag en bild till honom och sa så här, fan, vi kan bygga en här. Och det var ju liksom 70% skämt. Och så här. Och han bara, det är en jättebra idé. Det är klart vi gör det. Och jag bara, nej vad fan. Det var inte alls därför jag flyttade till Mallorca. För att jag skulle... Men var inte tanken att du skulle backa undan lite? Jag ville ta det soft och bo här. Och så reser jag till saker. Ja, exakt. Och så ska jag resa till Stockholm eller vart jag nu än spelar in. Men så blev det inte. Så blev det inte. Jag lovar också min fru sa så här, man behöver inte ha en stor studio längre. Man räcker med så här laptop i ryggsäck och mixar. Och man, gud vad härligt. 3 våningar senare. Inne i vår produktionsvåning där vi har låtskrivar sessions och jobbar med massa olika inspelningar. Här har vi alla guldskivor, platinskivor. Här sitter någon och jobbar där inne. Här är The Bowie Room. Bowie Room. Här är The Zappa Room och The Aretha Room. Alla de här studierna är våra projektrum där folk sitter och producerar och skriver. Ja just det, här har vi suttit också. Det är här moderskeppet i källaren kan man säga. Här görs mycket produktioner om det ska vara folk som gör elektronisk musik, hiphop eller vad det än kan är. Då vill de att vara här. Vi har superstora högtalare i väggen här så det låter som en klubb här inne. Det var här hade tyskarna eller? Ja. Men det här är också, vi är också 5 meter under mark och vi är helt liksom, isolerade. När man stänger dörren här... Är vi 5 meter under mark? Ja. Vi kan ingen höra dig skrika. Det är så. Fan vad scary. Det här är vår cockpit. Det här kommer du gilla, Jakob. Det här är vår storstudio. Här har vi redan faktiskt spelat in lite ju. Ja, här körde Erik ett live-gig i vintras. Med Full On Flu. Men, där inne. Ja, exakt. Så det här är vår storstudio där vi spelar in mest liveband. Vårt stora mixerbord här, vårt SSL Duality och våra stora högtalare i väggen. Alla rummen är byggda flytande så att vi kan ju väsas hur mycket vi vill här. Och så låter alla dem jättebra. Ja. Här titta här. Precis. Det är här vi brötar på. Ja. Så jävla nice. Vi har ju nästan 8 meter i takhöjd här och det gör att vi får skitbra akustik för trummor, stråkar och allt möjligt. Ja. Piano. Här satt ju Erik och Jonna och jag. Ja, exakt. Och det är stämt som vanligt. Det låter inte som i din studio. Lilla killen är inte så... Nej, men jag ser att det är... längre. Jag ser att det är lite kämpigt. Ja, här. Ja, men det här är ju ändå... Det där lilla extra, va? Ja, men här är vår lilla takterrass. Ja. Så här hängs det och fikas och
ut. Ja, men vad gör vi nu? Ska vi bara köra igång då? Jag tycker det funkar med båda kombinerade, men på något sätt så gillar jag också det där du tog fram där, Fredrik, lite mer. Det känns lite skitigare. Lite äckligare. Jag gillar det här temat. Jag tycker jag har ID. I min värld så tänkte jag att det blev för mycket country med bara det riffet. Jag fick lite så här... liksom så här. Det här är en platta från AC/DC 2014. Kommer ihåg att jag lyssnade på den här på turnébussen med hit. Jag älskar det här svänget. Det här är snuskigt. Jag tror att det är snuskigt man vill åt. Så jävla snuskigt. Jag gillar ditt riff, Fredrik, men jag funderar på ifall det finns en nivå till av det. Det måste vara knulligare i versen. Exakt! Det är för stökigt bakom. Men tror ni inte att bara jag spelade jävligt dåligt? Det är som en jävla dröm. Nej, men tror... Nu känner jag höften. Nu kommer den. Du ska inte vara köpfad då. Hur fan blev den köpen? Jag vet inte, för att du lyssnar på AC/DC. You will never win the game. Exakt. Don't need no reason why. Kanske förenkla riffet, tänker jag. Ja, men exakt. Jag tog med det i... Where's the stage? I vloggen. Where's the stage? Nu har vi hyrt ett litet... Är det ett hus eller är det lägenhet? Ja, det är ett townhouse. Ja, ett townhouse. Som ligger, alltså studion är ju 1 sekund härifrån. Och Bar Mattias ligger där. Och det... Bar Mattias är bäst. Sist vi var här, så han är en sån där bartender som fyller på hela tiden så fort det är tomt. Även fast man säger nej. Och sen tar han inte betalt, vilket jag kan känna att det kanske inte är så jävla optimalt. Men sån är han. Så att där, det är fan kanon. Oj! Välkomna! Solvarmt, härligt. Ja, och en liten uteplats också. Här kan man ta en kroketas här. Tack. Fan vad mysigt vi ska ha det här då. Kolla, här kan någon sova. Ja, men fan, vi har ju varsitt rum till och med. Här hänger det kläder. Okej. Kan man låna dem, tror du? Och välkomna till Palma. Så jag har insett, jag dricker bara när jag jobbar. Ja, det här det går ju fort här som sagt. Mattias är bäst i världen, så det här är ju öl nummer 2. Nu kanske ni tror att jag har dragit på den här låten. Men det var Jonas. Erik gick till Mattias precis här nu och han bara, kan inte du dra på någonting med mig så att jag känner mig jävligt ball här? Kul. Ja, firande. Salut! Som sagt, det är en jävligt skön bar. Vi har varit här en gång tidigare. Ja. Och det var efter giget vi gjorde här i... När var det? Vad sa vi? Februari? Jag vill säga att efter att våra barn föddes så tror jag att det var den bästa kvällen i våra liv. Okej, nu Mattias som äger barn här har fått feeling och spelar Erik Grönvalls YouTube-hits här. Ja, nej, men dagen... jag skulle säga så här, dagen har varit kanon. Vi har lyssnat igenom alla låtar. Fan vad, det känns jävligt bra. Det känns som att vi redan nu kommer behöva Kill Your Darlings. Den som var mest negativ energi kring, det var ju den låten som du kände var så här albumfiller. Men en albumfiller behöver man väl för fan på en platta, eller? Nej, men vi behöver den i sållningen så vi kan sålla någonting också. Ja. Tycker jag är viktigt. Men det har varit en bra dag. Vi är på Bar Mattias. Bar Mattias är bäst. Det bara flyger in bärs. Jag börjar känna det lite. Och sen så ska vi väl fundera på vårt största problem. Resten av kvällen är väl fundera över vad vi ska käka. Ja. Förutom all den mat vi precis ätit. Precis, men det är ju en appetizer. Det här är en appetizer. This is what we eat before we eat to get more hungry. Som Eric Cartman hade sagt. Vi har det bra helt enkelt. Vi har det bra. Ja, men nu har vi kommit ut från Bar Mattias och vi känner att livet är mer fullkomligt. Jag gillar ändå att vi tror att klockan är typ 2. Klockan är 7:30 på kvällen. Klockan är 7:30 på kvällen. 19:30. Vi tar en tidig AV, kan vi säga. Den kändes. Mattias! Amigo! Hasta pronto! Jake! Hasta mañana! Vet du vad jag såg i morse? På Instagram. Jag såg, de hade frågat typ, så här, vad kan man ha varit, 16 år? När är man gammal? Ja. Vissa bara så här, ja men då är du född så här, 1990. Right in the age alltså. Andra bara, ja 1995. De flesta bara 2000, 2002. Nej. Gammal. Ja, då är man gammal. Sant alltså.
När är du född? Det börjar bli lite långt att scrolla på de här hjulen när man gör grejer online. Jag kan ju inte gå, alltså jävla träningsvärk. Men fan, ska jag bära dig då? Går ju som att man har sovit ett jävla fängelsecell till. Alltså kolla här går vi. Jag är känd svensk idolprofil. Fucking 2009 skulle man kunna kalla mig. Mr 2009. Mr fucking 2009. Alltså jag skulle ändå säga att jag definierade 2009. Ja, men på ett sätt, ja. Och du var väl fan schlagerkung eller 2009? Det stämmer bra. Ja, tror du att det är därför att den här gatan är tom eller? Att vi... Ja, den är rensad, ja. Den är rensad. Vi har ju Och då våra är- team som står liksom, smått-teamen redo. Exakt. Och jävlar vad Ekman är på att gå i Skönberg sen. Alltså, varför kan folk inte plocka upp sitt jävla hundbajs? Ja, det är faktiskt... De dumma i det kan man huvudet. faktiskt bli. Om man bor i stan och inte plockar upp sitt hundbajs och hunden Hit ska skiter vi. på gatan, då förtjänar man fan att spendera lite tid i helvetet tycker jag. Man trycker ner den här bajskorvarna i halsen på dem alltså. Vad gör de? Ta upp dem, ta med en påse. Alltså hur svårt är det? Hur jävla svårt är det? För allas trevnad. Ja. Vad tog han betalt igår för allt? Du bara fortsatt. Han bara slängde in grejer på bordet. Ja. Fyllde på bärsen hela tiden. Vad betalade vi när vi gick? Jag vet inte, Fredrik slidade någonting. Jag tror inte det Ja, var men han mycket. vägrade ju ta betalt. Men jag tror vi lämnade 40 euro lämnade Det vi. lär ju inte ha täckt det vi fick. Det tror jag inte. Nej. Alldeles för snäll. Ja. Men ikväll då, ska vi fira? Jag tycker så här. Vi har ju en annan YouTube-kanal. Den har 264 663 subscribers. Ja. Vi sa att vi skulle fira med 250. Och det har vi inte gjort än. Det har vi inte gjort än. Så ska vi gå till det här riktigt fantastiska köttstället som vi gick till. Så tar vi en liten sån chuleton tror jag. Det är Ja. Eddies favoriträtt. Ja, jag funderar på om man bara ska dricka öl och inte vin kanske. Ja, det ska vi inte göra. Utan till en sån så måste du ha lite rött. Annars kommer du liksom inte kunna processa maten. Det här är liksom ren vetenskap. Ja, okej. Och för vetenskapen är ingenting omöjligt. Omöjligt. Jag köper den. Men då kör vi då slår vi på den stora trumman så att säga. Då säger vi så. Paella. Det är gott. Om man vill bli magsjuk innan Barcelona Rockfest. Så riggar när Ozzy spelar på scenen vid. Zack Wilde kommer in på Barcelona Rockfest. Vad fan snackar du om när vi giggade? När vi giggade där 2016, när jag var magsjuk, kommer du ihåg, jag missade ju signeringen. Jag låg ju fan och sket ner Lirade mig. på Ozzy då? Ozzy lirade på scenen bredvid. Ja, var inte det? Så när vi står och riggar på scenen, först lirade Judas Priest, sen gick de av. Och då gick Ozzy på andra scenen. Ja, jag kommer inte ihåg det. Zack Wilde kom in och står på vår scen när vi står där. Jag har ingen minne av det här. Jag har det, för jag mådde skit. Och sen så liksom går vi på. Och sen så, jag har feber, jag skiter ner mig hela dagen, kräkt. Ja. Och så bara kommer Erik och det finns en så jävla härlig bild när han står med ett så här ondskefullt leende bara presenterar mig och berättar för 25 000 pers om vad som har hänt med mig under dagen. Gjorde jag? Det gjorde du, ja. Att du hade skit i hela dagen? Ja, han har haft lite magproblem. Och visst den bilden där du står med det här smilet och jag står så här. Jävla god. Men var det inte någon gång du mådde skit och jag tvingade dig att dricka när du spelade också? Förmodligen. Du stod och spelade och så kom jag med en bärs och tryckte upp den i ditt hand. Eller? Ja, jag tror inte att det bara en gång det är sånt här. Du älskar ju när jag mår dåligt. Nej, men jag älskar att se, Och det går- älskar att se dig lida. Ja, exakt. Och det är mutual. Jag vet ju också, jag vill ju bjuda på det. Så när jag är riktigt bakfull så brukar jag facetima Erik. Nej, det finns ju inget roligare än att facetima Jonas när han är bakis. Man får ett mess på morgonen så såhär, aj, då vet man att det är bara ringa direkt. Men här har vi då Pueblo Español, heter den det? En gammal ruin av som mallorquinerna reste. Alltid reste en ruin. Dumma. Men skiter i att göra byggnaden. Det är säkert, det här är säkert byggt på 80-talet kanske. Håll käften nu bara. Vadå? Nu går vi till studion. Ja, vi går till studion. Ja, men kan vi... vad ska vi... Okej, men så här, idag så behöver vi ta den här diskussionen om den här låten som jag känner ändå... Vi har en låt som potentiellt kommer vara på plattan som jag tycker den är jävligt catchy, men den kanske sticker ut lite för mycket. Ja. Kanske lite för... Vad ska man säga? Lite glad kanske. Lite för munter, eller? Munter, studsig och sådär. Fredrik hatar ju den här låten. Ja. Han tycker att den är alldeles för larvig. Ja. Nej, jag vet inte, jag står någonstans mitt med. Jag förstår vad han menar. Men jag kan också känna att fan vad catchy den är. Ja. Helvete vad rolig den är. Ja, det blir en batalj idag.
Och det är en tung batalj. Jag ställer mig i någon slags neutralt läge, mittenland, där jag ser, ser alla. Och det kanske är väldigt svenskt av dig också att ställa dig Ja, det är ganska svagt. Exakt. Är det där bor vi? Ja, här, jag känner doften av Bar Mattias. Alltså komp med, alltså riff med komp som intro. Innan versen kommer. Bara svänga på där. Det finns ju en låt på plattan som är... Är den på plattan? Nej. Ja, det är ju frågan. Det är ju frågan. Ja. Det finns en potentiell låt i plattan. Ja. Jag hör vad du säger. Alltså jag hör vad du säger, men jag kan också känna att den är jävligt catchy. Är den inte det? Ja, min ärliga åsikt är att jag tycker att den skjuter för mycket åt ett håll som triggar massa känslor som inte är helt kul hos mig. I din skiva, i slutändan kommer det vara du som ska avgöra vad du vill göra. Vi är bara här som dina sån här emotional support och försöka guida dig i det här. Jag tycker att den skjuter för mycket åt liksom ett sådär poison-håll som inte i min bok är lika kul. Nej, och jag hör det också nu när vi liksom har i princip plattan klar. Liksom. Jonas, vad säger du? Ja, jag får ändå bag av den. Men det är just den här hjärna versus hjärta lite grann. Vad liksom... Ja, men hjärta ska väl vinna i det här, va? Ja, men det är lite... Hjärnan kanske säger att det inte passar in. Men jag kan också få den här... Fan, fuck it, är det bra ibland? Ja. Och sen så har den en titel som också är 4 buggen Coca-Cola i mitt... Det blir liksom... det kan ju inte vara negativt. När du samtidigt liksom samlar upp all energi och kraft för att vara liksom på riktigt så här, är det risk att då slidar du på golvet på tvålen liksom. Säger jag bara. Jag siktar på att plisa mig själv. Ja, men det är svårt. Men du har chansen att göra en platta som får folk att känna det ända in i hjärtat. Du har så mycket stories, du har så mycket erfarenhet nu, till skillnad från när vi gjorde din första skiva för 16 år sedan. Då egentligen det var ett skivbolag som bara tyckte att du skulle göra en viss grej. Och du hade hela världen framför dig. Men nu har du hållit på i så många år och gjort så jävla många coola grejer. Så nu har du chansen att sätta det där albumet på en pedestal och bara säga, kolla, det här fanns. Det trodde ni inte, va? Så att den känner jag är jävligt kraftig. Men det behöver inte pratas bort låten nu. Det säger jag inte alls. Allting måste få testas. Upp med alla spaghetti på frysen. Och så får vi se om de hänger kvar. Ja, jag hör det. Vi ska ner på middag nu. Och vi ska fira... Till Carmen. Och vi ska fira 250 000. Ja, nu är det akta biljäveln. Nu är det kick-off här. Nu jävlar ska vi till Carmen och vi ska äta det godaste jävla köttet och dricka det bästa jävla vinet. Amen. Och det här, vi ska fira 250 000 subscribers på YouTube. Kolla, här är någon jävel då som har plockat upp bajset och lagt påsjäveln på... Vad är det för... Alltså vilka jävla så jävla trötta. Nej, jag är trött. Ja, det är ett slag i ansiktet på oss resenärer. Ja. Tack! Den här lilla YouTube-resan vi har gjort tillsammans tycker jag har varit kul. Ja. Jag kommer aldrig glömma min kära fina vän. Hur jag var sjuk och fragil och bruten. Skör. Och du bara... Du, jag hjälper dig med allt. Du hjälpte mig att starta upp studion. Du producerade covers som jag kunde få sjunga på helt jävla free of charge, pro bono och så vidare. Ja. Och nu, sånt man gör. Ja, och du tog min hund och du sa nej, det var så fint. Ge mig en kram. Ja, Ge mig en kram. Så nu ska vi fira. Sen så efter ett tag kom det här jävla dårskapet in här bakom kameran och nu är det liksom ett team och nu gör vi det här tillsammans och då ska vi också fira tillsammans. Ja. Vi ska... Fan vad kul att vi får göra det här. Salut. Ding dong. Tack. There we go. There it is. Jake, hugg in. Vi lägger in här nu. Lägg in bara. Nu ska jag prova det här köttet. Okej, är du med? Du har redan provat. Ja, vänta då. Helt sinnessjukt. Helvete vad bra den har. Fy fan bra. Vad fan är det här?
Chuleton. Du behöver prova Erik. Kör nu, Erik. Kör nu. Stäng av kameran. Nu kör vi. Jag vill tacka dig. Säga tack för Det maten. är för fan jag som ska tacka. Jo, men absolut. Men jag vill också tacka för att vi får vara med och göra YouTube och äta gott kött. Jag är glad att jag får vara med. Ja. Har du träningsvärkar? Och vad är väl en bal på slottet? Vad är väl en bal på slottet? Det kan vara Om inte en alldeles, stor fet jävla chuleton. För fan vad gott det var. alldeles dötrist. Och... Kära vänner, nu ska vi ta armkrok mot Bar Mattias och så tackar vi för oss. Tack för att ni tittar detta avsnitt också. Det är kul att se att Svaj och osynkade. Kul att se att ni tycker att det här är kul. Vi tycker det här är jävligt kul. Så att ni är välkomna in i vårt liv. Vi välkomnar er, vi tar emot er. Jonas är också med på det här. Så säg hej till Jonas. Ta hand om Jonas, ge honom lite kärlek. För han är en väldigt fin människa och en stor del av mitt liv. Så att vi tackar för oss och vi ses i Svedala. Och hos Mattias. Vi ska ta klippa in lite grejer. en öl där. Ja, max. Max en öl. Nu går vi. Tack för oss. Tack. Åh, gud. Så jävla mätt. Där har vi.